Are you ready to race? Magic Trax, den nya självlysande racerbanan. Släck ljuset och gasa på. Bilarna har 5 LED-lampor som får banan att glöda av spänning. Du kan forma banan precis som du vill med galna svängar och kurvor. Bygg runt möblerna eller låt bilarna fara fram under sängen.